Välkommen Sofia Sirén. Tack. CMO på Matsmart. Ja, stämmer. Ja. Berätta lite, vad är Matsmart egentligen? Ja, men Matsmart är ju en e-handel av mat och vi finns i 4 länder, snart i 5. Och vi köper in sån mat som inte går att sälja i vanliga matbutiker. Och så säljer vi det online i vår butik då, med väldigt bra rabatter till slutkonsument. Vi säljer inget kylt, inget fryst, så vi kan leverera liksom till alla postnummer i hela Sverige och alla de andra länderna också. Och man får maten hem i en låda. Intressant. Mm. Ni har ju expanderat stort internationellt. När började ni tänka på det i liksom, företagets resa? Men jag ska säga att det var någon gång där efter vi hade haft väldigt bra framgångar i Sverige ett par år. Och då började vi direkt kika på Norden och se hur de länderna såg ut. Och såg att det fanns ett jättestort intresse för e-handel av mat, för det har ju hänt jättemycket de senaste åren, även innan pandemin. Då började vi i Finland, vårt första land, och sen så har vi också gått vidare sen då, både till Danmark men sen också nu till Tyskland. Jättespännande. Mm. Men hur har ni tänkt då när ni har klivit in i nya marknader? Hur ni har valt marknader? Ja, men vi har ett ganska bra sätt att välja ut. Men det är klart att först tittade vi väldigt mycket på Norden och såg okej, vad fungerar i, liksom, vilka länder ska vi finnas i? Och Norge är också jätteintressant, men där, de är inte med i EU så det är alltid lite komplicerat. Men både Danmark och Finland var ganska självklara länder att börja med. För där skickar vi också från samma lager, det nordiska lagret. Och sen efter det så vågade vi liksom ta språnget ut i Europa, så att säga. Mm. Och då tittade vi på lite olika länder, men vi såg liksom, framförallt i Tyskland att dels så var penetrationen av e-handel och mat låg, men växte väldigt mycket. Och sen är det ett så stort land. Mm. Så att det är ju liksom spännande att nå så många människor. Just nu så säger vi att vi når ungefär 100 miljoner människor idag. Alltså som kan ha möjlighet att handla av oss, så att säga. Men vad har utmaningarna varit då? När ni har men det är väl just det här med att sälja mat i så många olika länder. Vi jobbar ju med lokalt sortiment i varje land. Så vi har lokala inköpare som jobbar med alla de största tillverkarna i varje land. Och vi är ju ett globalt varumärke, men vi säljer ju mat lokalt. Och konsumenter har ju väldigt lokal förväntan kring just liksom hur man säljer mat, marknadsföring kring mat och sådär. Så att, det är väl vår stora utmaning, att vi försöker liksom skapa det här paraplyet. Men sen jobbar varenda land då på sitt eget sätt på sin egen lokala marknad. Mm. Det här med att expandera då, det finns säkert många som är i fasen att starta ett bolag, har visionen om att starta ett stort bolag. Vad skulle du se för råd i en sån situation? Ja, men här handlar det ju också väldigt mycket om timing, tänker jag. Att det gäller liksom att ha att den produkten man gör, den tjänsten man erbjuder verkligen är bra. Men sen så handlar det ju om såklart att bygga ett bra team, alltså talanger. Och liksom såklart också hitta kapital eller göra det. För att det kostar också pengar såklart att göra expansion. Tack så jättemycket för att du var med. Varsågod. Tack.